God morgon, god morgon. Nu står vi utanför Holbergs husvagn. Idag ska den få åka på vintervila till Järna. Så det ska ni följa med på. Deras vinterpulka. Ja, kolla, det här har de gjort. Stackars Volvo. Den här köpte vi för 500 spänn. Men du kan definitivt inte få 500 förrän om vi säljer den. Den här är ju fan pinsam att åka runt i ljudet. Ja, kolla här. Polis. Här har de ritat, lackat på rutan. Ja. Alltså. Här har vi den skyldige. Alltså jävla pantarsle. Alltså du har skrivit över den på dig. Jag har inga pengar. Ja, Micke, då skriver jag över. Micke, du skiljer mig från 2 månader. Hörru, jag har fan skickat en runda till dig. Du skickade straffsumman. Det var 345 plus 114. Lillis 2017, jag har inga pengar. Lillis, skriver jag över på dig då? Polis, jag kan inte ens stava. Jag har ingenstans att ha den. Jag får inte äga fler bilar. Det får du ju visst där. Du äger inte ens någonting. Förutom husvagnen. Han får inte parkera med skrot hemma hos Per. Nej, men du kan först skriva öron på dig bara. Du kan du och David här så kan jag backa. Jag backar ur den här alltså. Nej, alltså jag skiter. Jag skriver öron på honom. Jag har ju lila metallic färg hemma. Vi kan ju fixa den här. Ja, men du ser ju liksom. Jag tänker inte åka runt det här. Vad hände här? Det är en massa skötter. Fan att det är så mörkt att den där kom med. Vad fan är det? Helvete! Fan, det är typ lika långt ner som du. Oh, what the fuck? Jag alltså, skulle dö! Micke, den enda vägen, kunde ni inte försöka få igång den istället? Den går igång. Det gör den inte alls. Alltså, om jag har nyckeln på fallgropar, det här stället är fan fusk. Bra, då kan du ta den och köra hem den till Per igen. Han lär bli överlycklig att se vad du har åstadkommit här. Jag röstar på att... Det var vi sen. Om den här startar. Kan man typ komma in lite? Nej, det är inte så. Den här är ju ett packat till hela bilen. Startar den, Micke? Jag tar det som ett nej. Kamera nu. Kamera. Ljustäckning. Åh, helvete alltså. Den suttit. Nu var den i slangen till Westbrook. Här har vi massor av slangar. Den går till vevhus, den. Här är böjskryta. David, hur går det egentligen? Vad ska vi säga? Det går som det går. Det går som vanligt. Nu ska vi sitta så här, va? Micke, vad betyder det? Åt helvete. Ingen kommentar. Ingen kommentar. Nej. Men den här ska sitta så, va? Jo, klipp! Den ska ner där också. Det är inte samma släng. Den där ska gå över dit bort. Den här ska ner där. Eller? Du får ge mig lite hjälp, jag brukar inte mycket. Fan, men jag får inte se bort så här för så mycket. Vad är den här lilla slangen till? Det ser där ut som ett halvt skosnöre. Vad har du gjort? Kolla, det är en sån där grej man har på tröjan liksom. Vad har du gjort då? Det där är en termometer. Nej. Vad fan är det då? Det här är en sån där. Det där är en fuskgrej för att ställa laddryck. Ja.
är det. T-kors. Ja, det är T-kors med slang. Vi fuskar i stället laddtrycket. Skenladd. Ja. Skenladd är bra ladd. Brukar du hugga ibland, David, när du kör? Va? Brukar du hugga ibland när du kör? Slår ifrån lite. Nej, nah, det där lät tveksamt. Nah. Så jag tar med ett litet ja. Här. Var fan ska? Var fan ska den här? Det är andas. Den ska in i slangen. Du har hållit på med den en vecka. Kolla. Liksom. Där. Jag har inte hållit på med veckan. Och så ska den där in där borta. Jag kan inte ge upp nu, ni ska få klara. Den ska gå under tryckröret. Ja, här, gud, den ska gå under här. Under här. Okay. Vad ska den här gubben? Det är som att lägga pussel. Vad gör du nu? Ja, det är inte fan. Det ska vara kid någonstans. Alla klibbar. Ja, det finns ett tur. Alla klibbar, den ska gå tre varv i fläkten. Det bästa flödet. Han skulle in här, va? Nej, det ska ju inte. Kan det, men. Nej, i våra tärskar. Håller på nu nyps och grejer. Jag är en piraya! Det är ju bara två. Är du säker på att det är sant? Jag är en piraya! Ska jag sätta det som jag tror? Ja, jag sätter det som jag tror. Hörru, jag har klämt med den där! Det var ju kantigt, den ska ju sådär. Du måste gå tillbaka med den här till grannan. Sen så har vi... Ja, jag kör. Tackar så mycket för det. Ska du inte ha, ska du... Då vill du inte ha den om du... Den är redan på. Ska du inte ha den om du ska efterdra eller? Men det är, vi använder Mickes. Kan du med sig? Nej. Men alltså man måste ju låta den gå lite varm innan man förstår. Gissningsleken på gång här. Nej, det är inte så. Sluta dra sönder! Det är bara ett hål där innan. Men jag är inte större då! Förlåt, Krimma. Det är bara kaos. Det är bara kaos här alltså. Hallå, slangklämmar. David, hade du den? Allt är kladdigt. David, ringer du porten, David? Det spelar ingen roll att slangkläm om du inte vet. Vart får jag lägga dem då? Det är en lampknapp där, ganska högt upp. Tvättsvampen, tryck på den en gång. Nej, jag sa. Är det Anders igen? Men då gjorde du det från början. Men jag tyckte ska det en stor sak? Ja, okej, vad ska en stor. Och så ska den här... Fan, jag hade tänkt så här. Och så ska den här jäveln gå ner och träffa en sak här med det. Sen ska den här på... Hörru! Det där är sexuella trakasserier, Micke. Hashtag MeToo, eller? Ja, kan du ge fan? Vad fan är det här? Fråga inte mig. Var satt den här? Du har ingen plan. Den låg där. Alltså det här är det värsta jag sett. Den var för stor. Varför drog du åt den? Vart är resten av djurkompaniet? För att den var enorm. Det är väl bättre att göra förarbeten och du kan hålla den när du håller på och hukar över motorn. Jag kan inte ragga mig lite så. Jag ska hjälpa dig. Jag blir så jävla leds. Nej, jag vill inte ha min jävla hjälp. Okej, Kriba, då fixar du den här slangen. Kriba kan själv. Kommer lära fem barn när jag är klar, David. Det här är som att bygga en Ikea-bokhylla när jag tänker. Ja, fast utan instruktionsboken. Det använder man ännu inte med. Jag tänkte precis säga det. Jag når inte. Ett tips för Karin, jag tycker inte att Micke är redan ledsen att han håller på att balla ur. Jag vet inte fan hur han ska vara sådär. Jag hugger slangen på där. Då passar han med slangen också. Det kanske är meningen. Nej, Micke, nu kan du andas runt. Du som är pollenallergisk. Ja, vad bra. Och sen ska du se det här med det här. Nej, förtej. Kolla, det är inte bara jag som... Micke, vad fan ska de här vara någonstans? Och den här? Och vad, ska den här på den här? Eller så att man kan sätta så här på den där för att få... Och sen få fusk där. Alltså... Du får få mena... Micke, jag har förklaringen. Man kopplar upp den här. Och sen när det laddar för mycket och det blir riktigt jävla varmt, då kopplar man på nödkylningen. Jag sätter på den här så länge så David skriker för mig sen. Ja, men du måste ha den. Annars kan det gå till helvete. Ja, men du måste ha den, för den här hänger med. Varför ligger den jävla... Varför har den så jävla många slangklämmor? Varför inte klibba? Vad laddar David för mycket? Han laddar ju inte original i alla fall. David? Jag har hål i vattnet. No shit, det är bara kaos. Vad fan ska de här vara någonstans? Jag fattar inte. Jag ska sätta upp skiten. Nej, men bara ta hammaren. David. Vad blir käften, Micke? Kolla. Ska den här sitta här på och sen den här slangen där och den andra slangen på wheelskaten? Jag som Jeremy Clarkson bankar på allting som är gjort i plast. Vad fan är det? Det är inte du, men du. Micke! Det funkade! Jag tror vi har saknat slangklämmor på den här. Så. Ja, vilken är det där? Ska den? Men den har ju funnits, David. Vänta. Den har funnits. Där, eller? Men den där ska... Men man gör sosselösning bara.
Nej, men hörru, vi sätter han där. Ja, men det blir skitbra. Vi provstartar. Ja, vad fan, nu får du fan. Då kan jag få bilnyckeln. Grabbar, ni får inte provstarta. Ni får fortfarande koppla på mödkylningen. Det kan ju inte helmeten när som helst. Ja, det är... Jag måste koppla på ja, den här. Nej, men det är sånt, slangen ska på där. Det är sånt jävla sugen där, så vi gör bara så. David. Ja, men det okej, jag måste riva vatten först. Jag vill ha golvet. Eller... Vänta, va? Det är hål i vatten. Vakta, för fan! David, den kissar ju. Det är fan grus där. Det rinner ju ur skrivet. Hellre stor roll. Här, David. David! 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 Vänta, vi gör så här. Häll i lite PK bara. Vad fan? Nej! Frippa! Utan socker i... Nu är han inte i en halv... David, det är lugnt. Monster. Det här gör du min också. Häll i en halv monster. Det här gör bara... Lyft och bara... Det rinner ju fortfarande ett vatten på golvet. Alltså David, gillar att det ramlar ut mer vatten. Typ så under kranen än vad det... Eller pipen. Än vad det kommer ut. Hörru, stopp. Du måste ha vatten också. Ja, men jag tar hela den här. Sen tar jag resten av vatten. Vatten är överskattat. Kläm lite på den där. Du behöver inte klämma. Det är bara luft. Det kommer rinna. Starta motorn så pumpen går igång. Det rinner fortfarande vatten alltså. Jag vet, det är hål i den. David, kissa inte på golvet. Alltså, det känns som att det är vattenläcka här. Jag rör sönster upp det här nu. Titta på dig, Micke. Vänta. Hör du? Vänta, lista. Stopp! Jag hör. Men sluta då! Sluta då! Vilken klokål är det? Jag sa ju sluta! Men vadå, det spelar väl ingen roll om jag klämmer eller inte? Nej, upp på golvet. Var? Den pissar som fan. Här. Jävlar! Jag sa ju sluta för handen. Ja, men det rinner ju ändå. Var pissar Micke, va? Typ var det så det gjorde det. Var det så slang? Oj, satan. Det här är mitt fel. Det är Lillis fel, det är klart. Hur fan blev det här mitt fel? Då har du när du vaskar ner. Tannmaren. Det är Krimpas. Det är faktiskt min. Har du satt? Micke, var ska den där sitta? Ja, men jag vet vad den ska in. Jag är krimpa i vägen. Krimpa, hoppa ur motorrummet. Nej, den ska in här. Chilla galen. Hoppa ur motorrummet. Alltså, det här är ju sån jävla cirkusmäck så det sjunger om. Säger han alltså, som står med en jävla plockgrej. Jo, ni för alla är ju tutten liksom. Vi bara fokuserar bäst när han sitter i motorrummet och mäcker. Jag tycker vi fyller på med det. Man borde lossa en lite, men nu är han där han ska i alla fall. Ja, Micke, kolla. Akta kul. Du står ju på plast. Åh, vad falla. Den landade rätt. Alltså. Kolla det här då. Micke, var du smittig satt? Det är någon här. Ja, det var han. Micke, får du på? Han har... Nu har han lös igen och så skruvar vi loss han lite och så trycker vi... Men det är den jobbiga som ska sitta där. Ja, det är den jobbiga. Och så får du in i värmepaketet. Ja, gör det nu. Kribba, jag orkar. Jag måste kolla. Trött. Ja. Ja. Vad säger du? Jag vet, ska vi åka och hämta Dagge. Var är Dagge? Han är på Skansen. Här David. Han är på Djurgården. Ska ni vara ute sen eller? Ja, jag ska hämta Dagge bara. Kom ja, men nice. Vi ses. Ring när ni åker från Skansen. Vad fan ska jag sitta här? Det här ska upp på Youtube. Aha, den. Ska du upp på Youtube? Vad har det med saken att göra? Essefrör! Eller hans arbetsgivare. Essefrör! Essefrör! Köp egna kläder. Ja, exakt. Jag har för fan egna kläder på mig. Vad är firma kepsen på? Snuskkepsen. Snuskkepsen. Kollegan var fett lackad då. Varför? För... Han hade snuskig keps. Nej. Han hade hållit på att jävlas med mig hela dagen. Sen så bara, nej nu jävlar ska han få. Så jag tog smack. Det vi har för att smörja upp linet. Mm. Kladdigt som fan. Smeta på insidan hans handtag. Så nej. Vi skulle hem. Mörkt ute. Alltså jag la mycket. Mm. Och så bara... Hela hans hand var helt grå. Han bara, vad fan? Det är ganska kaxigt att pranka bilen man åker med i hem. Ja. Alltså. Och han som är handledare, eller säger till, han som äger huset. Han bara, vad är det som händer? För vi sprang runt i huset och lekte. Han bara, vad är det som händer? För jag stod och chippade efter luft. Ja.
Ja, du sprang 3 meter. Jag bara, nej, jag kletade, vet du det, smack på Alex dörrhandtag. Mm. Han bara, garv var helt rätt. Det värsta ja. Leksugande. Förra veckan sköt vi potatiskanon. Ja, det såg jag. Har du bävrar att sköt på? Mm. Visst, har ni bävrar? Bäver! Inte det djurproglin? Jo. Men fan bryr sig. Micke bryr sig inte. Det får du inte ta i vloggen. Micke bryr sig inte. Va? Visar där ska ju sitta ner. Nej, jag måste sluta lite. Får vi till det? Ja, fast den här slangklämmen är fan svår. Nu har han det. Häll i mer vatten och kolla så lite. Ja, man om du rycker upp, borde börja med om du rycker upp vevhusventilationen där. Ja, fast där, det behövs inte. Jag kommer åt han ändå. Nej, men vad ska du lägga på batteriet för? Jag bytte den slangen på min kära också. Det var skitjobbigt. Micke, vad ska du lägga på batteriet för? Fan, glöms det av. Sen ska vi dra runt motorn 2 varv. Det är kul. Har jag hört. Mm. Det är mycket på frihand. Mm. Krallman brukar jag kalla. PK i ena handen. Ska vi bara dricka nollaren också, David? Nolla. Det gick ju bra, ja. Är det nolla bilen? Är det så? Ja, nu sitter slangen. Men fan är det som inte kan köra bil? Varför hade du inte satt på den, mycket, David? Va? Varför hade du inte satt på den här slangen? Ej, kolla, spindel! Ger inte så. Du har en inneboende David i bilen. Nice. Ja, men alltså. Men David, lugn. Ska jag hjälpa dig? Gör det. Jag går in och spelar Forza. Men vad fan? Hörru, vi kan inte stå och skruva på din bil och gå in och spela Forza. Det kan bli som den gången typ när jag och Danne var och meckade på någon av dina bilar. Du satt i bilen. När jag och Danne var här och fixade hans jävla Nissan till 4 på morgonen. Ja. David bara, nej, nu ska jag gå in och sova. 11:00, 12:00. Ja, men det var ju hans bil. Ja, men nu är det din bil och du tänker gå in och spela. Nej, fan. Det är så jävla mycket skit överallt för. Varför inte? Varför startar inte hans bil för? Behöver han putt igen. Men den är på och så stänger han av den. Och så. Det låter inte som hans bil. Han har inte ens satt på slangklammen. Vad är det pedobotten? Det är pedan. Det är inte ens rätt slangklammer här. Vad har grabben gjort? Det kan bli rätt. Den satt liksom här uppe. Hur jävla långt in tror han att den ska liksom. Jag går in och spelar Forza. Ja, vi ska starta din bil. Låt den här vara svar. Hörru du. Akta fingrarna! Tänt för det här! Se upp för dörren! Har du snurrat? Ni har inte snurrat 2 varv. Nej. Nej? Nej! Nej! Do it! Ska vi snurra nu? Gör om ju rätt! Men ser du det? Det är fortfarande skit från under mina skor där! Det här är flytta på sig. Köp under dem. Mm, och så stort dragskaft, eller spärrskaft. Vad fan är det? Var har ni spärrskaft? Där ligger ett stort dragkraft, stag, sak. Skulle behöva en lite större spärrskatt. Och så kollar du här David. Markeringen mot markeringen. Den är rakt där nere. Nu är den nollad. Ta till den. Ja, kör. Vad gör du? Skit i det, tryck bara. Vänta, du har växeln. Ja, säkert. Kan ni hissa upp den i bak då? Jaha, nej det behövs inte. Lägg in. Neutralan. Jag tänkte inte. Spinnes med kraft. Ska jag dra runt David? Jag kan ju dra runt, det är inte efter mig. Ja men var noga med markeringen sen. Nej, 1 varv typ. Nej, fortsätt. Nu är det 1 varv. Nej, fortsätt. Fortsätt. Du kommer se sträcken, när de är rakt upp. Där, 1 varv. Och sen kommer den hugga till. Snart så när, kommer den hoppa till. Ja, den gjorde du nu. Här, nu kommer den. Där. Ja. Markeringen står fortfarande rätt. David, var köpte du den här sticken? Vilken?
Jag kompenserar för din miljöbil. Rättviksmarknad. Ja, jag startar då. Det är bara att gå in till Karl-Trim och beställa. Ta skydd. Man ser lite klen bomb. Ja. Tändkabeln från tändstolen. Ah. Den sitter väl dit. Hade jag rätt? Nej. Jag hade bara rätt. Nej, nej. Allt är ihopkopplat. Akta, rör inget. Bara kolla så den sitter dit. Mot. Den sitter. Ja, men den sitter. Den sitter. Kör igen. Jag bankar medans. Nej! Det kommer en... Vi kan fixa downpipen. Jävlar vad den kommer att låta. Den kommer att låta skitfört. Det smällde med motorn. Var jag tvungen att gasa så jävla mycket? Ja, vi måste hålla vid ljudet. Det funkar ju. Ja, det läcker ju här. Den här kopparpackningen du sa. David, ja, nej. Jag är på att du inte byter motor istället. Vi har ingen downpipe på. Hur, läckte den där så? Kopparpackningen, ja. Ja, det har ni inte sagt. Med oljereduren. Men den... Från vituren. Ja, men alltså den där packningen åkte av nyss. 3 timmar sedan. Ja, en timme så. Den där var blöt. Den där var blöt. Nu är ju bromt på i kallingarna. Nej. Vill du kolla? Det där kan Pontus med egen erfarenhet. Pontus kör ju lastbil. Det är klart att det är skit med vad jag vet. Så, nu är den här videon slut för den här gången. Jag är hemma igen och tänkte faktiskt gå och lägga mig. Vi vill själva bli lite bättre på att ladda upp videos mer konsekvent. Så att vi ska försöka bli bättre på det. Även fast vi har lite... ingen har riktigt tid just nu. Men vi ska jobba på det. Anledningen till att vi inte filmade någonting när vi parkerade husvagnen var för att när vi kom fram så var det jättemörkt. Och det var inte riktigt i hjärna utan den hamnade ju i Flen. För att Mickes kollega var inte så bra på geografi. Så att ja, så var det med det. Vi hörs om en liten stund igen när det är dags för ny video. Ha det bra, ciao ciao!